hade 7 andra tjejer. Han var en fucking gris. Alltså, grabbar, fortsätt, den undrar varför låter det så här så? Gud, jag är helt mig. Vi badar hela jädra helgen vi var. Tjota. Det bästa är att det står I am hip hop och så. Jag börjar kera. Vilken fucking milla. Kom igen Neo. Jag heter Mange. Alltså jag kom fan av texten. Nej, alltså okej. Alltså det är inte om stämmer idag att det är fucking bra. Det är ord från texten. Men alltså, kolla. Nej, lyssna. Det är jävligt trevligt så här. Jättebra komponerat. Eller som många har sagt, kompostonerat eller kompletterat eller så här. Men, lyssna. Jag heter Mange. Ja. Jag heter Läge. Du, Per Gessle ringde, han vill ha tillbaka i Gyllene Tider. Alltså, Per Gessle ringde, royalties. Tala honom, en gång till. Du tog allt som inte var i texten. Nej, det var faktiskt nära. Du, Mackan, vilket är det sämsta hockeylandslaget i världen? Vänta. Mackan. Den gången jag var på att jag hade jag hade ett sånt jävla bag där inne. Han har tagit. Jag gick på bakvägen på hela stället på jorden. Det gick inte alltså. De svips där ut. Han har frågat. Mackan, vilket är det sämsta hockeylandslaget i världen? Sämsta hockeylandslaget. I världen. Landslaget är klubb. Ska jag säga? Tunn is igen. Nej, fy fan. Sluta. Världens bästa bussar. Ranta runt i ringen. It's a go. Men det är okej. Ska vi hålla det på den nivån? Vilket land? Oj, käften. Vilket land köper du billigast kor? Korea. Vilken by hör du sämst i hela världen? Du hör sämst ljudet. Bullerbyn. Anna, jag säger bara Anna. Okej, sista. Vilket land har du mest gräs i? Alltså weed. Då blir jag inbokad. Brasilien. Oh god. Kan du tänka dig att jag jobbat ihop med en arbetskamrat som har den humorn. Och varje dag, han kommer ut med en sån här slave, du vet. I'm a slave for you, du vet, man bara... Ja, Jörgen, du vet om att det är du, motherfucker. Vi kör den här. Den är ju så, bara för... Nej, YouTube så det smäller om. Ja, min bula här nu som jag filmar är YouTube. Jag träffade inte samma. Fan vad du ljuger. Vadå? Jag har ingen bänk. Du? Nej. Nej, jag tog ett foto. Italien åkte ut och bäger. Ja. Men jag åkte ut. Skål på dig, Patrik. Det är kul att se dig igen. Hur är ingen också. Jag hoppar in för det här. Är du seriös eller?
Jag ska skicka detta till din bussar. Åka med.